Den förfärligt grälla och krockskadade som blivit kvar från de goda ekonomiska dagarna före den stora krisen. På passagerarsidan hittade hon konstapel Punches lugnt sovande. Hon väckte honom genom att klappa honom lätt på axeln. Han sträckte helt ogenerat på sig och gäspade stort. Han kisade mot sin storvuxna chef. Konstapel Punches, jag har ett specialuppdrag till dig. Ja, den lille konstapeln kliade sig yrvaket i håret. Konstapeln som känner de gamla på gården ska tala lugnt och fint med folket här och försöka bena ut vad de vet om var Don José tagit vägen. Förklara att vi bara vill tala med honom. Den kortvuxne konstapeln klev makligt ur bilen och gick sakta i riktning mot personalbostäderna. Lucia tog återigen fram sin mobil och ringde Filippes nummer, men hon fick inget svar. Hon skickade ett sms och bad honom att höra av sig. Hon gick in i huvudbyggnaden igen. Gick in i det vackert restaurerade gamla köket där moderna tekniska inslag blandats med bevarade rustika inredningsdetaljer. Värmen hade gjort henne törstig och hon hällde upp ett glas vatten från kranen. Vattnet uppe i bergen var oklorerat och av fantastisk kvalitet. Lucia gick sedan in i biblioteket där hon fann Mariette sittande med en hög med papper och en dator. Lucia tittade frågande på henne. Jag betalar fakturor. Måste hålla skutan flytande oavsett vad som hänt. Mariette log ansträngt. Har du någon aning om var José blivit av? Jag har svarat på den frågan hela förmiddagen. Jag har inte en aning om var mitt ex är. Varför är ni så angelägna om honom? Mariette ägnade sig åter åt datorn.